Så mycket mög här är alltså. De där rullarna kunde mer än att dansa dem. Alltså, de kunde ju äta oss som en städa, nej. Och det ska Gråsson gå och göra på sin semester alltså. Tänk, jag hade kunnat lägga på stranden med en gurgelbrännare i handen och Ypsagons två solar på mig. Ja, ja. Gråsson, varför gör du inte det då? Jo du, det ska jag berätta för dig, din gamla rymdröm. För att du utför utpressning. Jaha, jag sa ju bara att om jag skulle berätta vidare kunde du hjälpa mig att städa lite. Ja, och det är att utföra utpressning det. Socker ber mig att gå upp på plattformen och så skura den. Ja, men det är en bra idé. Det skulle verkligen behövas. Nej du! Nu är det nog, P.O. Jag är en vandrare. En viddornas man som drar från planet till planet. Och nu i mitt lilla besök här slut. Ajöken! Kröken! Jag blir tokig, jag är så nyfiken. Vad händer med den här brinnande asteroiden? Klarar de biffen eller berätta för mig? För det är så mysigt när du berättar det här för mig att det är så. Nyfiken? Ja, det är ju det jag är ju. Okej, då gör vi så här. Vi går bort och tar varsin splatt och så berättar jag lite till. Ja, du berättar för mig! Och sen hjälper du med tanton och städa plattformen. Städa själv. Alltså mutanton är ju ingen arbetshäst precis. Han behöver hjälp av ett proff som du. Nå, hur blir det? Fortsätt nu berätta! Men snälla Gråsson, det är din tredje portionsblatt. Akta magen! Ja, men, det är ju så gott, alltså den kombinationen av att äta och lyssna samtidigt, det är ju så gott! Fortsätt! Ja, ja, det är ju din mage. Jo, så här var det. Typiskt! Hon är tjej, hon vågar inte! Snyggt jobbat, Mira! Snyggt jobbat, Glenn! Hur visste du att det var just den där knappen du skulle trycka på? Jag hade ingen aning. Ja, nu har ni väl fått det precis som ni ville. Spänning och rymdäventyr. Och ni kom nu alla tre så trycker vi på den här röda knappen så vi kommer hem till jorden så fort det går. Va? Nej, men. P.O., jag tror att det är för sent. För sent? Ja. Det här är fullkomligt absurt. Men då måste man ha någon slags ångervecka på sånt där, va? Hallå, alien. Pio skulle vilja rösta om. Skulle du kunna komma ut? Sorry, han har gått i det. Ah, kom igen, Söding! Resenärer från planeten Jorden. Gratulerar. Ja, till att ni klarade nödsituationen. Det verkar som vi inte gjorde fel när vi valde just er tre. Jag gratulerar också till en hel sommar i rymden.
Jag beklagar taxichaufförens öde. Men kanske även du, P.O., kommer att lära dig gilla rymden. Hör du, det där tycker jag... Jag vill bara påminna om att detta är en inspelning och meddelandet kommer alltså bara en gång. Så det är bäst att lyssna. Men det var du som ska lyssna på mig. Det har blivit dags att påbörja er rymdträning. Ni har ju redan hittat era rymddräkter. De tål extrem värme och kyla och skyddar även mot stötar etc. Kanske särskilt P.O. borde ta på en som han ramlat omkring ombord. Aldrig att jag sätter på... Att köra ett rymdskepp är mycket svårt. Men ni kommer att få kunskap inbränd direkt i hjärnbarken via sanningsperkulatorn. Efter det genomför ni ett mindre träningsprogram på kommandobryggan. Innan ni börjar träningen är det bara en sak jag vill säga. Ert utrymme ombord är i det här rummet. Rymdskeppet är betydligt större, men dörren där bak får alltså inte öppnas ifall jag inte rekommenderar det. Här ombord är det jag som har högsta befälet, även ifall jag inte kan närvara personligen. Men allt ni kan tänkas behöva finns här inne, så ni kommer nog att känna er som hemma. Då så, dags att börja. Samling vid sanningsperkulatorn om 30 minuter. Vad har ni nu ställt till med? Coolt! Vi ska bli Starship Troopers! Kunskap inbränd i hjärnbarken! Yeah! Come on! Precis en sån här grej behöver man till läxorna! Sju bronsåldern, sa du? 7000 år före Kristus! Nej, nej, nej! 500 år före Kristus till 800 år efter Kristus, menar du? Whatever! Jag undrar om det kommer göra lite ont i huvudet. Är du rädd? Nej, det är jag inte. Och dessutom så tycker jag att vi borde sätta på oss våra kläder innan vi börjar hålla på med den där maniken. Va? Oh ja, ni ungdomar kan leka maskerad ifall ni vill. Jag vet inte, men en taxichaufför på ett rymdskepp är lite mer fånigt än den här. Tycker jag. Du kanske ska börja köra rymdtaxi istället, P.O. Jag tycker i alla fall att Alien verkar rätt snäll. Snäll? Mm. Schysst liksom. Men om han är så schysst, varför vågar han då inte visa sig förut? Han kanske är som i filmen, Alien. Han kommer fram när man minst anar det. Håller han på med? Jag försöker visa att du kanske har alien i din mage. I min mage? Mm-hmm. Eller så är han den där alien bara lite blyg kanske. Och hur vet vi egentligen att det är en han? Ja, det är klart. Resenärer är från planeten Jorden. Och dessutom, hallå, en tjej alien? En tjej alien? Men hallå! Man brukar inte säga pojklien, eller hur? Pojk. Ja, i vilket fall så litar jag inte på den där figuren och jag är trött på er och jag struntar i hela blanka rymden. Ah! Hoppas att det finns fotbolls-EM på den där tvn. Jag tror i alla fall att Elin är en kille. Tror inte du det? Jag vet inte. Och vad står ni två och pratar om? Ingenting. Vi byter dem. Vad bra! Thank you.
gång det här maskinen. Undra för att kommer bli galen nu. Jag ska bli galen. Vad är det? Det ser först. Okej, jag räknar ner till noll. Ja. Vad tycker du? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Jag kan allting! Jag lär mig allting! Bästa ljud korskoordinerat! Mars genom Venus! X, 2, 4, 3, 2, 1, 0! Det är min tur! Jaha, okej, sätt igång! Ja, 3, 2, 1! Rymda ner på eld i gången, böj den och två bananer lagda i kors. Vi lyckas i hela kroppen. Här ligger mamma och Alen. Men hej, det är jag som är amerikan här. Och det är vi som kan allt det här. Jag har inte blått från Sverige. Här är det också blått. Ja, men det passar bra med rymddräkt här i Sverige. Men jag kan få ställa lite tag bara så kan jag nå den där. Då kör vi. Efter ett par timmars träning så var ungdomarna fullfjädrade rymdpiloter. Ja, men jag trodde du skulle vara kapten ombord, Per. Bra. Logiskt tänkt. Men en sund skepsis behöver ju inte betyda att... Ja, Per. Ja. Men du, varför var du så sur hela tiden då? Sur? Jag var väl inte sur. Jag har inte berättat om min chef. Nej, din chef? Jo. Om du hade träffat min chef så hade du nog förstått att jag ville tillbaka till jorden så snart som möjligt. Det var ju inte min taxibil vi blivit bortrövade i, utan det var ju chefens. Och chefen är inte så lätt att prata med precis. Det är alltså så att jag med den här arbetstiden så hinner jag inte med något familjeliv. Jag har ju barn och så. Jag skulle gärna vilja träffa dem, men det finns ingen chans nu när vi alltså inte... Jag det borde du tänkt på innan du skaffar familj, Pio. Ja, just det. Men då, alltså, min kropp orkar inte så mycket. Min kropp säger stopp. Alltså kroppen säger stopp. Jag pallar inte. Vad säger kroppen, säger du? Stopp. Stopp? Ja, stopp, säger jag. Pio, ja. Kroppen säger kör. Kroppen säger kör. Vad säger kroppen? Kör. Just det, kroppen säger kör. Just det. Förstår du nu varför jag inte kunde vara borta i rymden? Ja du, jag vet hur det är. Jag har tuffa arbetsgivare. Jag vet inte, minns du hon Gaia? Ja, just det. Det var en ganska bestämd om. Ja, mycket. Men hon var inte elak som chef. Nej. Jag har fortfarande mardrömmar om att han ska dyka upp här på macken. Du får min sjua då och hoppas att han inte gör. Men du, det är en till sak jag undrar bara. Alltså hur kunde de ungdomarnas föräldrar liksom gå med på att de skulle ut i rymden bara liksom? Ja, kanske helt enkelt för att de inte hade någon aning om det. Vad trodde de då? Ja, Miras pappa trodde ju bara på vad Mira sa. Vänta, ska du få höra. Sonkofon. Ja, det vill bara slå numret som vanligt då. Hallå, det här är familjen Adiles. Hej Misan! Det är Mira, hur är det? Hej Mira! Vad är du? Mira, är det du? Jajamensan, högst personligen! Du var jätteorolig, va? Varför har du inte ringt? Vi fick motorstopp med bilen och sen så... Det har hänt en hel del skulle man kunna säga.
De där killarna i taxin, de skötte sig, va? Ja, det gjorde de. De är faktiskt helt okej. Okay. Och kollot är jättefint faktiskt. Hon gillade det! Jag visste det! Jag visste! Mamma! Titta! Mamma! La niña! Que le gusta! Que está cantando! Vad gör du då? Vad gör du då? Jag har flyttat in i en jättegullig liten stuga med tre tjejer. Och vi ska precis gå och bada nu. Har du lite eld? Shh! Klart jag inte har! Vem var det? Det var vår kolloledare. Röker ni på kollot? Nej, det gör vi inte. Vi ska bara ha en liten grillfest. Det låter rent suveränt. Här regnar det. Hur är det hos dig? Ja, det är väl klar himmel skulle man kunna säga. Pappa, det här är en sån här telefonautomat och det är jättelång kö här. Vi är jättemånga som vill ringa så jag måste lägga på nu. Men jag kram på er allihop. Vänta. Hälsar, farmor hälsar att du ska komma ihåg alltså halsbandet. Hälsa farmor att det ska jag göra. Stor kram på er allihop. Hej då. Kram. Ja, hej då. Hej då. Hej då. Ja. På tiden. Ska du också ringa hem? Nej, min fru har. Det har väl inte du med att göra. Ursäkta då, förlåt. Mini taxi, liten men naggande god. Hej Ulla. Det är Peo. Hur är det? Nej men hej Peo. Jag skulle vilja prata med dig men chefen vill att jag kopplar in dig direkt. Alltså, ja. Är det Peo? Ja, hej chefen, det är Peo. Du, jag fick en långkörning till Södertälje. Vad är du? Vad i helsike håller du hus, Peo? Vem tror du att du är egentligen? Och din odåga, var är du någonstans? Nu kommer du hit där våra bergkunderna skriker. Du måste ut och köra, Peo. Ja, jag fick en långkörning till Södertälje. Nu får du lov att skärpa dig, Peo. Jobba. Men vänta lite, var inte det Ulla där? Jo, visst. Världens gulligaste Ulla. Ja, hon jobbar ju på taxiväxeln. Ja, men ni är ju gifta ju. Ja, men det här är ju några år sedan. Alltså då hade jag ännu inte, vad ska vi säga, då hade jag inte visat ännu att, ja, det där får du höra mer om längre fram. Det är ju mer, alltså, jag börjar ju undra, jag har inte sett Ulla här liksom, är det bra mellan er nu då liksom? Om det är bra mellan oss, gör det så att, gör det den saken är klar. Så här är det, efter att vi gift oss på planeten Ogo åkte vi på en underbar bröllopsresa. Det var så romantiskt så klockorna stannade. Sen råkade vi ut för en dramatisk sommar med kidnappning och stora äventyr. Men det kommer senare i min berättelse. Vi hoppar fram till när vi tog över macken. Som du kanske minns så tog vi över macken tillsammans, jag och Ulla. Ja, jag var ju här. Vilken dag det var, Peo. Semester efter 20 års slit. Det var en fantastisk känsla för oss att titta under disken för första gången. Och vi är ju som gjorda för att sköta ruljangsen tillsammans. Ullas intelligens och min intuition. Vilket team vi är. Och mellan arbetspassen så tar vi hand om varandra. Jag måste säga att jag aldrig har träffat någon som Ulla. Hon är inte bara min älskling. Hon är ju min bästa kompis också. Hon har så många infall och idéer. Macken är liten. Jag har inte haft tråkigt en minut under de här åren. Ja, men var är hon nu då, PM? Jo, bara ett par dagar innan du dök upp här så började Ulla uppföra sig lite annorlunda. Hon sa att hon måste åka till jorden för att fixa en grej. Vadå för en grej? Ingen aning. Hon var mycket hemlighetsfull. Men jag sa i alla fall att jag skulle klara macken utan henne några veckor. Ja, och det gick ju lagom så bra. Det var ju fullt kaos här när jag kom hit. Ja, det är inte lätt att klara sig utan Ulla. Jag är ju van vid att hon sköter allting medan jag ligger i sovnedkastet. Ja, och vice versa. Ja, men då var det lite tur att jag kom hit ju. Ja, som sällskap alltså. Inte för att skura plattformar eller något sånt. Bra att du påminner mig. Du, plattformen måste skuras. Ja, men Peo, jag tror jag är lite för mätt nu och det är ju... Men du undrar vad Ulla gör just nu på jorden? Ja, jag vet faktiskt inte.
Men hon är ju lite lurig, Ulla. Men det är säkert något bra. Hon är bra, Ulla. Ja, men du, apropå bra, P.O. Du är bra på att berätta historier. Hur var det sen med Mira och de andra i rymdskeppet? Åkte de från jorden, eller? Nåja, du ska få höra lite till för matsmältningens skull. Yeah. Jo, det var alltså dags för oss att styra mot Jupiters baksida. Och jag kände att det var dags för mig att ta tag i situationen. Om 74 timmar, 36 minuter och 20 sekunder så dyker vi in i vårt första svarta hål. Ja. Jag hoppas du har räknat rätt nu. Ja, vad sysslar vi med här då? Vi ska åka till Jupiter. Nu får det nog bli ordning ombord. Det behövs en vuxen som tar ansvar för vad som händer här. Va? Då ska vi se. Ursäkta, herr vuxen. Ursäkta. Men medan du har suttit där och tittat på TV så har vi faktiskt lärt oss hur den här fungerar. Ja, jag bara frågar. Har du körkort? Nej, just det. Alltså tar jag befälet från och med nu. Då ska vi se, det ser ju fullkomligt klart ut. Här har vi växelspår. Nej! Det är som en liten japanare. Var har vi ratten då? Den måste ju... Herr kapten! Ja? Vi skulle gladligen vilja framföra att vi har gjort en ny upptäckt här på skeppet. Ja. Där borta kan du se en kolatomförädlare som framställer både chips och folköl. Chips och folköl, ja tack. Och vi behöver inte åka riktigt än. Så varför inte fixa den lite snacks? Den här apparaten var ju... Rör inga knappar, jag är strax tillbaka. Kapten Klumpfot. Okej, innan herr vuxen kommer tillbaks. Glenn, starta nedräkningssekvens, huvudmotor. Aye, aye, commander. Henrik, är vektorgyrot kurskoordinerat? Ja, kapten. Bra. Då är det bara att sätta igång. Håller ni tummarna? Då kör vi. Oh, titta, där är Galileo. We are on our way. Hej då, Juden. Glenn, ge en kompensationspuff på tvåan vänster. Yes, commander. Vad var det som small? Var det motorn eller var det en komet som krockade eller vad var det? Jo, det ska du få veta om du följer med här. Kom. Yeah. När plattformen är skurad. Men du, berätta lite till för oss. Du vill veta om svarta hålet. Du vill veta om de fantastiska äventyren på gula planeten. Yeah! Ja, men då så. Då är det bara att sätta igång. Varsågod. Åh, nej. Du är ju en... Åh! Var var jag någonstans? Då ska vi se här. Det var det där jag hade på grejen. Ska jag behöva gå upp där? Du är ju värre än Gaia ju. Visst alltså. Så. Långa tag här nu. Fram och tillbaka. Ja, det är skoj detta. Det ska vara skoj. Det ser bra ut. Ja, det var det här problemet. Ja, det var i tredje kvadranten. Vi ska se, det var någon... Ja, det är den gamla planeten, ja. Det ska vi nog kunna kväva. Vi får hitta på någon...